Idag ska vi vinna Endicons byggtävling. Vi ska börja lära oss att älska vinsten. Schysst gris, nollor. Håll lite planen bara, så ordnar sig allt. Zombier. Jag har precis det du behöver. Tänker du ge mig ett svärd? Bättre, du får göra ett själv. Dina beslut påverkar allt möjligt. En pinne plus två stenar ger ett svärd. Borde jag vara nervös, eller? Med tanke på din personlighet, din livserfarenhet och allt annat du har gjort för att komma hit. Ja. Det är något skumt på gång. Vad är det? En Wither, ett av de värsta monstren som finns. Alla flyr härifrån. Förutom ni. Hjälper ni mig? Amuletten visar väg. Det hänger på dig nu! Spring! Vad vi än gör vi det tillsammans. Det här är riktigt illa. Ni vet såna där upplevelser man minns och ser tillbaka på resten av livet. Det här är inte en sån.